7. Livskvalitet. Personen har god livskvalitet och mår bra. Så här i livet överlag, så vad gör dig glad? Det är att jag kan fara ut till hit till Finland, träffa kompisarna här. Och så får jag ut till skärgården. Så det gör mig glad. Jag är nöjd med det här livet, men innerst inne så vet jag att jag har mina begränsningar. Och det betyder att vissa saker är inte så enkelt. Men i alla fall, jag försöker och envis. Vad gör mig glad? Nu är det ju, jag är mig glad när jag får träffa just kompisar som jag inte träffar på många månader. Som till exempel nu steg för stegs möte, som man får träffa sina kompisar som man ser ganska sällan. Och nu är det ju, jag är mig glad också när man får träffa sin mamma. Men om du funderar på framtiden, är det något, vad du har för framtidsdrömmar? Det är att jag skulle vilja gärna bli original på S-market, alltså bli en riktig personal där. Mm. Vara i kassan till exempel eller något. Så det är min högsta dröm att få vara där original. Framtidens dröm ska vara att man ska bli någon miljonär. Man ska vinna på lotto eller eurojackpot. Att kunna vara med och påverka eller få att handikappade, att man hör handikappade inom vår regering. För det skulle vara en dröm.